finns det de mål? Jag antar att, jag vet inte om man sätter ett mål ännu. Det kanske är väldigt tidigt, men man har väl åtminstone i tanken, än om man inte har lagt ut ordet, lägger ni det som på tränarna själva, eller läggs det ett mål ihop, typ för man driver ett företag, så har ju styrelsen vill ha ett mål. Ja. Mm. Alltså vi har ett övergripande, vi har inte gått in i detalj på det sättet, men allting det här, i och med att man har spetsat serien, så hänger det ju i grund och botten på att man ska hänga kvar och slippa ett negativt kvar. Det är egentligen utgångspunkten när man börjar bygga ett lag utifrån den budget vi har, i och med att vi ligger så pass mycket lägre än alla andra föreningar. Mm. Men sen beroende på vad vi faktiskt får in för spelare och hur vi lyckas bygga det, så ändras ju det där målet lite. Så att något man har lärt sig i den här föreningen, så ska man vara jävligt ödmjuk. Man ska veta vad man är och man ska ha fötterna på jorden. Mm. Det kommer krävas sjukt hårt jobb för att det ska bli bra. Så är det, och där håller jag med dig helt. Jag har ju liksom varit med i den här klubben, jag vet inte, på innan Hisallens tid. Så att jag har sett både toppar och dalar. Ja. Och kan väl tycka att det är tråkigt att man inte har möjlighet att försöka vara ett topplag år efter år. Ja. Men det är ju en personlig åsikt. Ja, men... Jag tror ju att ekonomin styr det här. Va? Så att det... Ekonomin är ju en sak, absolut. Mm. Mm. Men... Ja, utan en bra ekonomi, det är klart att det är svårt att attrahera bra spelare. Visst. Men det är också så här att har du en bra verksamhet, du kan lägga fram ett bra paket till spelare, så är inte pengarna helt avgörande i slutändan heller. Men vi har ju fått hit spelare till den här truppen i år som skulle tjäna bra många mer tusenlappar på andra ställen än vad de gör här. Men de väljer ändå att komma hit på grund av att vi har paketerat det på ett sånt sätt så att många av de här yngre spelarna är uppåt hela tiden. Ja, det är klart. Annars är det ingen mer att hålla på om man inte vill. Nej, men det som vi har sagt, det är inte realistiskt att vi ska gå ut och säga att vi ska ta Allsvenskan som förening år. Men det är mer realistiskt att säga att vi kanske kan få upp en till tre spelare i Allsvenskan. Mm. Och på så sätt börja bygga och bli attrahera spelare, och då helt plötsligt så är det som föreningen. Jag tänker som ett exempel, Oskar Pentler, klar för Östersund bara för någon dag sedan. Där måste jag ha varit stålar som, han måste man ju ha velat behållit om det hade varit möjligt. Ja, en sån som Pentler har jag pratat många gånger med, både i våras och under sommaren. Ja. Och han köpte vårat upplägg fullt ut egentligen, men i slutändan så, det är klart att det är ekonomi i det. Men, och i hans fall så var det också att han kände att han ville flytta för att få en ny tändning och kunna göra någonting bra. Så att det är olika delar. Vi har exempel på andra spelare som har varit med och kommit som bara har tänkt pengar i slutändan. Och då är det kört. Då, det är det. Då spelar det ingen roll. Nej. Så att det är en mix. Mm. Men tittar man på det materialet vi har, så har vi ändå fått ihop det bra. Det måste jag säga. Ja, absolut.